Om man hyr en skylift i x dagar kostar det 800 plus 700 x kronor. Vad kostar det att hyra skyliften i 2 dagar? Så då byter jag ut x:et med en 2. Så då får jag 800 adderat med 700 multiplicerat med 2. Så får jag 800 adderat med 700 gånger 2. Det är 1400. Och det här blir 2200. Så svar. Det kostar 2200 kronor att hyra skyliften i 2 dagar.